Hej, Faith. Nu är jag här igen och vill ha en ny plats. Ja, så har hon redan slutat platsen hon fick för 3 dagar sedan. Ja då, här är betyget. Det är väldigt fint. Ska jag läsa? Det går för sig. Hembiträdet Rutholm har varit anställd hos mig i 3 dagar och jag är nöjd. Vi minns inte alla som är nöjda, inte. Den där frun var förresten en riktig repa. Hon såg ut som hon tillhört en äktenskapsbyrås konkursmassa. Vad sa frun när ni gick? Har han tid att lyssna på mig 2 timmar? Nej, det har jag inte. Ja, då hinner jag inte säga vad hon sa. Men herrn, han var väldigt stilig. Jag ska gå ut och gå med honom ikväll. Men var försiktig och gå inte för långt. Men som stilig herre kan man aldrig gå för långt. Vad har ni i den där stora väskan? Det är alla mina betyg, 178 stycken. Förfärligt, så många platser hon haft. Ja, tänk vad morsan ska bli flat, va? Hon som sa att jag inte kunde få en enda plats. Och redan första månaden hade jag 17 stycken. Hur då var den första familjen hon tjänte hos? Den var rolig, den. Där var herrn otrogen. Han ville alltid pussas. Pussas, det vill de. Och så killade han mig under hakan. Frun, hon var inte så lätt att killa, inte. Hon hade 4 hakor och skulle få den 5:e när som helst. Hon känner allt till, frugan och hon. Jo, jag menar det. Och kararna med för den delen. Ja, sen kom jag till ett menageri. Menageri? Ja, det är så sant så. För herrn, det var en buffel. Och frun en drake. Och döttrarna, de var riktiga markatter. Det var mycket på en gång där. Ja, det är inte slut ännu. Den där familjens enda umgänge, det var björnar. När det är björnar som vill ha pengar. När de kom, då var frun artig minsann. Varsågod och ta plats, sa hon. Ta plats, det var det enda som fanns att ta i det huset. Nå, hur de var hem då? Han gick alltid och pratade om att de måste inskränka sig. De som var så inskränkta förut. Herrn, han heter Göran, så folk kallade dem i allmänhet för Sankt Göran och draken. Där blev ni inte gammal förstås. Nej, när Sankt Göran lånat alla mina pengar, då fick jag sparken. Sen kom jag till en familj som led av renlighetsstille. De ville till och med att jag skulle tvätta fisken, va? Det är väl han flugan, va? Tvätta fisk som legat hela sitt liv i vatten. Ja, men varför slutar ni där? Ska det vara något förhör, va? Har ni någon plats åt mig eller inte? Ja, här är en plats hos en ensam dam som halkat på ett bananskal och blivit liggande i 3 veckor. Herre gästarnes, finns det ingen som kan hjälpa att öppna då? Förresten så vill jag inte ha någon plats hos någon ensam tant. Det har jag haft förut och det är någon var så lättstött. Ställde till mitt himla väsen bara för jag bullrar lite. Ja, var hon så nervös? Ja, man kan förresten inte vara ljudlös när man tappar en hel porslinsservis i golvet eller? Har han någon ungkar åt mig? Jo, ungkarar det vill de ha. Jag har en, men han vill ha en representant för den ljuva kvinnligheten. En stilig flicka, sa han. Det där om ljuva kvinnligheten, det passar in på mig. Så den reflekterar jag på. Ja, jag tror han får vänta. Den förra jag sände dit, hon. Ja, det hörde hit förresten. Men han får nöja sig med ett manligt hembiträde. Det där med manligt hembiträde, det tycker jag är så fånigt. Så. Fruarna, de säger att de vill ha manligt hembiträde. Men de menar hemligt manbiträde. Har hon ingen festman, va? Jag tycker hon låter sig avundsjuk. Festman? Ja, jag vet inte riktigt. Jag hade en, men jag tror nästan att han tröttnar på mig. Ja, så varför tror hon det? Jag har inte hört av en på 5 år. Ja, men det var väl ingenting att skratta åt egentligen. Nej. Jag kan inte låta bli att skratta. När jag tänker på allt roligt vi hade tillsammans.